Ja, det är klart att man har dåligt samvete ibland. Vissa dagar så räcker jag inte till, för då ska jag vara på alla platser samtidigt. Jag kanske borde ha ägnat mera tid än vad jag kanske har hunnit. Kanske var någon som mådde dåligt, att man inte har gett en person tillräckligt med tid. Vi har tittat då på hur personal lever med sitt samvete, vilka konsekvenser det kan få. Hej, går det bra? Att ofta känna dåligt samvete på jobbet kan leda till stress. Forskarna kallar det för samvetsstress. Att känna så under en längre tid kan leda till stressrelaterad ohälsa. Vi har tittat på hur kan man jobba med sitt dåliga samvete så att man utnyttjar det, att det kom ut något gott av det här.